Ja, det blev lite ilska, minst sagt. För den här människan som har stulit dem, hon kan ju inte vara riktigt frisk. Det är ju rena djurplågeriet, i och med att de är så unga. Och sen så kommer och lämnar tillbaka 6 stycken en vecka senare. Och sen kvällen efter så kommer där en till. Men det är 2 vi saknar fortfarande. Ja, efter att Lennart hittade katterna ute till försäljning på Blocket dök de plötsligt upp igen. En dag stannade en bil utanför gården och 2 personer undrade om det var Lennarts katter. Jag visste det mina katter, sa jag. Men så sa jag det till dem att ja, men det är ju bara 6, vi får bli av med 9. Ja, det kunde de inte svara till. Dagen efter dök en katt till upp, men de 2 sista är fortfarande borta. Men Lennart är glad att de flesta ändå kommit hem. Det känns skönt. Det är bara synd om de andra 2. Vi får se vad, om de kommer eller de blir borta. Men huvudsaken vi fick tillbaka 7 och att de har det bra här hos oss, det vet vi. Är du lite extra vaksam nu? Oh ja, mycket vaksam. Var gång det stannar en bil eller... Man räknar ju in dem bara flera gånger om dagen här. Så ingen har varit här och nollvatten.